är på gång. Idag ska allting hända. Vi ska testa bak snus. Rallarsnus. Ja, det är alltså en gammal klassiker som är tillbaka i limiterad upplaga bara för oss och er. Men det här är alltså en gammal goding som är tillbaka nu i sortimentet. Känner ni igen den? Nej. Nej. Vi är ju inga bakare alltså. Nej, men jag bakade lite när jag var liten. Mindre. Och då... Yngre. Ja. Vet ni vad rallar är? Rallarsving. Ja, du har en jävla rallarsving. Men vet du vad rallar är? En samma sak som en lallare. Fast nej, inte nej, nej, nej. Alltså en rallare. Rackare. Tyst nu. En rallare... Det var alltså de som jobbade, nej, de som jobbade på järnvägen. De som byggde järnvägar. Aha, de kallades för rallare. Rallaren älskar och är nästan stolt över sitt yrke, hur påfrestande det än är. Vi har satt en ära att lägga kilometer till kilometer genom trakter. Det är nog de första gången som du har berättat något som jag inte visste faktiskt. Tjena, morskörare. 1976 lanserades den här första gången och nu är den alltså tillbaka. Jävlar, då är du född, Filip. Fett gammal snus tillbaka. Limiterad upplaga. Okay. Snus. Alltså den luktar fruktansvärt gott. Ja, är det så? Alltså fruktansvärt. Va? Det luktar brutalt gott, måste jag säga. Ja, men den knåd... ser ut som en riktigt ihoptyck. Som att du tagit en bajskorv på toppen och sen bara... Alltså jag förstår ju varför folk snusar lös. Ja, alltså den luktar... Alltså helvete! Alltså, det här är högsta kvalitet. Alltså hade du betygsatt... Hade du betygsatt lukt, då hade du 100 poäng. Alltså, den, oj! Alltså den luktar så jävla gott. Ja, det gör den verkligen. Alltså det är liksom... Det luktar 100% ren, perfekt tobak. Coolt. Och den ser ut att vara så här perfekt knådbar för oss rookies. Ja. Och du bakar i dosan sådär som en professionell. Alltså den var riktigt bakvänlig. Jag vet inte om vi ska prata om det, men vi ska prata om designen nu igen. När man tar sig en rallarsnus, ja, då gäller det ju för det, fan att trycka upp den i käften. Ditt schysst namn, eller rallarsnus. Ja, det låter ju häftigt. Ja. Har du en rallare eller? Bum, du skickar rallaren! Har du snackat med rallaren eller? Har du snackat med rallaren? Sen är det någon... Är det en jeans? Ja, det är jeans. Jeans. Jeansbyxor. Det är jeans. Ja, det är jeans. Ja, det är jeansbyxor. Den är inte så cool. Alltså, jag tycker inte att det är så snyggt så. Nej, men alltså det hade kunnat vara coolt med jeans. Alltså det hade varit, men det är ju bara de här botten och toppen är ju alltid så där på bakdosen att det ser inte lika schysst ut. Liksom. Texten är ju också sån här typ vilda västen. Ja, exakt. Och vilket är ju då lite vad fan heter dansbandsaktigt. Jag tycker att den är ganska ful, om jag får säga så till och med. Ja, den är faktiskt skitful. Men locket är fint. Ja, men det är alla. Ja, det är så här. Är det bra? Ja. Med sån här... Det är samma lock. Älgbjörnar och... Älgbjörnar! Det här är första tecknet på hjärncancer typ. Ja. Hjärntumör. Jag är inne på typ 4-5 i alla fall. Aha. Nej, det tror jag inte de får. Men vadå? Alltså, jag tycker, den är skitful. Jag tycker att den är ful. Ja, ja, alltså det ser, ut, det ser lite ut som ett skolprojekt. Ja. Nu ska ni få lära er Photoshop. Ja, exakt. Då kan man alltså använda Word. Den vänder sig till och med liksom 60-årsgubbarna som snusar den här för 30 ja, år ja, men och det är det jag menar. Att av den anledningen så har de ju liksom, de har ju gjort den med dem i åtanke. Jag tror att den såg ut exakt så här för 30 år sedan. Ja, men en 3 max. Ja, 3. Okej då, vi möts. Okej, 3. 3 i design. Det var inte bra på designat på 70-talet Swedish Match. Textur på bakningen. Alltså den är jättebra skulle jag säga. Ja, jag med. För alltså den sitter kvar fint liksom, till och med du klarar det. Ja, jag klarar det till och med. Jag har lite fras kvar, men den var lätt att baka. Ja. Så är du typ 14-15 och vill börja snusa. Kör alla sving. Alla sving. Ja, men den påminner lite om röda lacket liksom i sin konsistens, att den är så här kramgod liksom. Mycket, ja, sure, 10. Ja, 10 poäng, rallarsving, snus. Tjofs sa det bara. Okej, hållbarhet. Hur länge räcker en sån här bakare i munnen? Oj, oj, oj. Jag har ingen aning. Nej, matematiken här är alldeles för avancerad. Där kom det lite så här tjafs. Jag har redan fått lite tjafs faktiskt, och jag är lite rädd för att den ska falla sönder. Men det är för att jag är för dålig på baksnusa. Jag känner mig trygg med rallarsnusen alltså. Du var när du säger rallarsving va? Ja, det var jag. Alltså jag jämför ju med White, och jämför med här med White, då är det sämst. Ja, då är det sämst. Då är det noll. Ja. Nej, vadå? Varför? Alltså vadå? Den går ju sönder, jag är alltid rädd. Den ja, men det är nog bara att den tillbaka så bra. Min sitter jättefint, och jag skulle nog kunna ha den här ganska länge, tror jag. Alltså, för det har börjat rinna ner på din... Ja, jo, nej, men alltså pyttelite, alltså, det känner jag. Men jag tänker bara att bak överlag, egentligen kan du ju typ ha bak längre än vad du kan ha alltså White. Mm.
just för, alltså om du nu vill ha snus smak, så sitter ju den och smakar sjukt mycket längre än en white gör. Ja. Så den har jag tänkt att det är en hög hållbarhet. Men ja, som sagt, det här är lite svårt. Vi, ja, vi har aldrig gjort, ja, det här förut, så vi vet inte riktigt hur vi ska tänka här. Det är lite breaking new grounds här. Ja, men ja, verkligen. Nästa avsnitt kommer vi testa amfetamin. Jag tycker också att det verkar som att de, för att vara bak, hög. Ja. Men kanske inte högst, men åtta kanske? Ja, det kan jag sträcka mig till. Men jag vet, alltså det kommer, vi kommer ge den för höga betyg. Nej, nej, det kommer vi inte göra. För jag fattar inte. Jag är ju sugen på att ta ut den nu för att den håller på att falla sönder. Men jag vet inte. Det är 99% mitt fel att den går sönder. Alltså, det fattar jag också, obviously. 99, lite. Men kommer du ihåg kardusen? Ja. Den är ju inte alls så här bakvänlig och inte lika hård. Den smulade ju mycket snabbare. Ja. Så den har lägre, den är ju på under 5 säkert hållbarhet. Jag har ju kardusen där vi ska jämföra med. Ja. Nej. Okej. Okej, den är, okej, den är bättre än de som jag kommer ihåg att jag har provat. Ja, men exakt. Bara en sån sak under bakaren liksom. Ja, exakt. 8. Okej, pris. Okej, okay, hur mycket väger en sån här rackare? 42 gram. Ja, vad kostar den då? 59 spänn. Oj. Alltså 50... Oj. Nej, oj. Det är mycket pengar. Ja, alltså det är... Men du, om du får dubbelt antal snus, så om du ska tänka jämfört med vanliga snus, så skulle det kosta 30. Men, okej, okay. Då säger jag så här. Får jag verkligen något dubbelt antal? Nu är jag en större arva för att jag är cool, troligtvis. Men jag menar, är det, liksom, gör man inte alltid lite större de här för att de ska... kännas bättre? Ja, men då håller den ju längre också egentligen. Alltså, om du snusar bak, hur länge brukar du snusa din baksnus? Kommentera nedanför, för jag tror att det är väldigt länge. Mm. Alltså, jag tror liksom att de har den inne i typ så här, 2 timmar. Mm. Alltså, så här, brutal längre. Jaha, jävlar. Men jag tänker att... Alltså de som är professionella på elitnivå. Ja, men jag tänker att en white snus innehåller typ så här mycket tobak. Exakt. Och så här mycket, ingen bakar en sån här liten myrsnus. Nej. Så jag tror inte man får dubbelt så många snus av den. Och sen så tror jag de här baksnusarna, de är ju proffsnusare. Ja. De saftar ju på säkert. Ja. Man kanske får 3-4 snusar. Då är det skitdyrt till plötsligt. Det är väl en bra snus för pengarna. Ja, det är det ju verkligen. Men jag kanske sexa skulle jag säga. Macmillan för 64, så den Okej. Jag fattar ingenting om det här vill lösa, så jag går fan hem snart. Ja, men okej, ska vi säga 7 eller? Ja, men sjö då. Nu har vi kommit till coolhetsfaktorn på rallarsnus. Alltså namnet tycker jag faktiskt är coolt. Mm. Dosan är inte cool. Snusen är cool. Ja, exakt. Lukten är cool. Ja. Lukten är så cool. Alltså det är mycket som är mer än som är coolt förutom själva designen. Ja, och det är synd att det är den som syns mest. 6-7? Jag tänker typ 8. Oj. Ja, men då tar jag i beräkning att de här personerna skulle... De hade gett en 10 poäng. Mm. Men, ja, men säg 7 då. Vardagsfaktor, grabbar. Alltså, för mig personligen skulle jag aldrig snusa bak i mitt liv till vardags. Nej, jag skulle faktiskt... Nej, inte jag heller. Alltså, just det är ju det här med att det faller sönder efter ett tag. Och... Ja, alltså, jag har en bakdosa hemma hos mig. Mm. Den har ju legat där ett år. Är det en rallarsnus från 76? Ja, typ. Nej, men alltså, och den har legat där. Och jag kan vara så här, fan, jag har slut på snus. Och så ligger den där. Mm. Så går jag och köper snus. Ja. Jag tar inte ens en sån. Nej, men det är ju vi. Ja, exakt. Vi är lite fjantigare. Ja. Ja, det blir lite orättvist här om man är baksnusare och sitter och bitter nu för att vi ger en lågt betyg i vardagsfaktor. Alltså i vårt fall typ 1. Ja. I en baksnusare kanske en 7. Ja, men typ en 4 igen då, eller? Mätas på mitten. Okej. Okay. Eller? Okej. Okay. Smaken på den här måste jag säga är jättebra. Alltså ur bara ren snus och tobakssynpunkt så är den fantastisk. Mm. Ja, den här smakar mycket, mycket snus. Och det förväntar man sig av en sån här snus. Alltså det är väldigt, väldigt bra tobaksmak också. Ja. Det finns ju så här, jag tycker mycket bättre än ettan exempelvis. Det känns som den här en renare tobakslukt och tobaksmak. Ettan har ju någon tillsats, ja, extra. Den känns som 100% ren tobaksmak. Ja, den påminner lite om grov typ. Mm. Alltså i sin smak, just för att det är så grov tobakskaraktär. Mm. Men jag skulle kunna tänka mig en nya smak, jag har inget alltså... Samma här, lätt. Nya smak. Nu har vi alltså betat igenom hela den här raden med saker vi ska kolla upp på den här snusen. Erik, har ett resultat? Rallarsnus. Ja, lös. Den får jag alltså 48 poäng då, den här jäveln. Ja, okej. Okay. Nej, det var ju inte jättemycket. Nej, men jag tycker det är där den ska hamna. Ja. Med tanke på att vi inte är baksnusare. Men Nej. Om det är en baksnusare så fan testa den här. Den är fan schysst alltså.
smaken och att den var lätt att baka gör ju att till och med jag skulle kunna tänka mig att ta en sån här ibland. Ja. Och jag menar, och det, vi tycker inte alltid samma som ni, så man kan väl säga att smaken är som baken. Philips pappahumor! Skönt att avsluta med lite Philips pappahumor, det var allt för den här videon. Gå in på harsus.se, kolla vår merch, Instagram, och glöm inte att prenumerera. Vi har också en sån liten... blindklocka. Ja. Tryck på den så får du notifikationer när vi släpper en ny video. Ha det så bra, internet! Adjö! Adjö!